Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Idag så skulle vi ha en pack opening där jag skulle öppna mina pack som jag fått från min weekend league belöningar. Och så glömde jag trycka på spela in och så, det var så frustrerande. Men som tur är, om man säger så, så fick jag ingen walkout. Tur i oturen om man säger så. Jag fick ingen walkout, det fanns ingenting att se. Men det jag ville visa er i den här episoden är vilket lag jag spelade med i Weekend League och prata lite om det. Vi kan ta och börja med målvakten. Diego Alves är fantastisk. Jag har inget kemikort på honom, han är bara på basic. Jag vet inte om han blir bättre med kemikort. Som vanligt, bara så här, är han fantastisk. Om ni har plats för Diego Alves i ert lag eller om ni vill prova honom, så råder jag er verkligen att göra det. För att han räddade sådana lägen där det måste bara vara mål. Mina två mittbackar, Marquinhos och Gabriel, finns inget speciellt att säga. De är stabila, det är inte de bästa, men de har bra pace, det är det jag gillar. 70 pace har Gabriel, 73 har Marquinhos. De gör sitt jobb. Sedan har vi min högerback, Aurier. Helt klart den bästa högerbacken i spelet om ni frågar mig. Han är min favorit, inte bara för han har mycket pace, utan han har 85 i fysik, vilket är starkare än de flesta mittbackarna. Det är helt sjukt att ha en så stark ytterback. Det är helt fantastiskt, för att motståndare kommer alltid med någon snabb spelare på kanten. Aurier, han bara drar spelaren och så står han i vägen för den spelaren. Han kan inte göra någonting, för att de på kanterna brukar oftast vara svaga. Nu undrar säkert många av er, vem är det där som du har på vänsterkanten? Jo, jag ska ta och berätta för er. Jefferson här, min gode vän Jefferson. Jag kunde sätta vilken brasiliansk vänsterback som helst och jag jämförde honom på Foothead med Felipe Luis, och han är i princip lika bra som Felipe Luis. Alltså, gå och kolla in, jag lovar er, gå och kolla deras stats och jämför dem. De är nästan samma sak, det enda som skiljer dem åt är att han här är 78 rated och Felipe Luis är 85. Sen har vi mina två CMs här, vi har Fernando och Krychowiak. De är billiga alternativ, för jag vill gärna ha Matuidi här istället, och jag vill gärna ha Fernandinho här istället. Jag har provat Luis Gustavo, jag tyckte inte om Luis Gustavo, så ja, upp till er om ni vill köra Luis Gustavo eller inte. Han är en tjockis på plan, precis som Krychowiak. Båda två har sjukt bra fysik, och det de gör, de bryter bollen. Det är deras jobb, det är det jag vill att de ska göra på planen. Firmino är ett billigt alternativ, men jag var väldigt bra. Jag spelar inte jättemycket med honom, bara 26 matcher. Men det jag gillar med honom är hans shooting. Han har 80 shooting, det är det jag gillar med Cam. För att kan inte jag passa min anfallare, så vill jag att han ska kunna ta skottet. Och han gör det väldigt bra, jag tycker mycket om honom. Jag har inte provat Coutinho, men jag ska göra det. Finns inget att säga om Lucas, han är inte den bästa spelaren, inte den sämsta. Han har bra fart, men han är inte så bra på passa, han är inte så bra på inlägg. Men han är okej, han funkar väldigt bra ändå. Douglas Costa däremot är mycket bättre än Lucas. Hans bollkontroll är fantastisk. Han gör mycket bättre inlägg, han skjuter mycket bättre. Och ja, han är den dyraste spelaren jag har. Och om ni vill ha ett billigt alternativ än Douglas Costa, så kan ni köpa han Felipe Anderson från Lazio. Han har, jag tror, 91 i pace. Och han är värd, jag tror, kanske 2000 coins. Ingenting jämfört med Costa. Sedan har vi min just nu favoritspelare i FIFA. Det är Jonas. Jag försvenskar honom. Han heter säkert Jonas eller någonting, men jag kommer kalla honom Jonas. För jag tycker det är kul. Som ni ser, alltså, för det första, han kostar 3000. Ingenting. Han har 85 i shooting. Det är det jag gillar. När jag spelar anfallare, jag gillar att de är, alltså, avslutare. När de får ett läge så vill jag att han ska sätta den. Jag vill inte att han ska missa bara för att han har dålig shooting. Och den här killen är fantastisk. Kolla statsen. 58 matcher, 48 mål, 20 assist. Det som är så bra med honom, det är hans 5-star weak foot. Det gör verkligen allting. För att oavsett var jag passar honom, så är han i rätt position. Jag behöver inte skottfinta som många behöver göra. Skottfinta så att man hamnar på sin starka fot. Jag får boll med honom, jag skjuter. Jag skjuter direkt alltså. Det här laget handlar allt om Jonas. Alla de här spelarna byggde jag enbart för att de ska mata Jonas. Han här är det mest fokus på. Jag vet vad ni tänker. Ja, men Christian, varför har inte du skaffat han den lila Jonas? Det ska jag göra. Jag hade inga coins. Det här är ett annat account som jag spelar med. Inte den som jag kör manager race på. Jag ska försöka lite då och då i alla fall spela Weekend League. Och ja, göra en sån här video där jag pratar lite om det.
och hur det gick för mig. Om ni tycker om såna här typer av videos så får ni jättegärna lämna en like. Och om ni provar laget som sagt så skriv det i kommentarerna och skriv vad ni tycker om det. Eller om ni har gjort någonting annat, en annan förändring. Så låt mig veta för jag är nyfiken. Då önskar jag er en trevlig dag och hoppas att vi syns i nästa video. Ha det gött allihopa!